Piratturboaggregaten som monteras i allt fler 650 ökar kravet på Volvo BM att ta fram en riktig turbotraktor på 650-konceptet. 1976 kommer äntligen 700. Den har en motoreffekt på 90 hästar, vilket är 12 hästar mer än 650. Turbon är av det amerikanska märket iResearch och snurrar i 90 000 varv per minut. 700 får också en del förstärkningar för att klara den större effekten. Den tillverkas i 6 år fram till det att Valmet kommer. Det blir i närmare 4300 exemplar. Kravet på en mekanisk fyrhjulsdrift från Volvo BMs mellantraktorer ökar i början av 70-talet, men företaget ligger lågt. I mitten av 70-talet utvecklar Volvo BM återförsäljaren i Nederländerna, Quicken, en hydraulisk framhjulsdrift till 700. Principen är samma som finns på John Deere. I hjulnaven på framhjulen sitter Volvo flygmotors hydraulmotorer med en tvåstegs planetväxel. Hydraulpumpen med variabelt deplacement drivs direkt från motorn. Förväntningarna är högt ställda, men det höll inte måttet, konstaterar Volvo BMs ingenjörer. Tillskottet i dragkraft är inte tillräckligt stort och efter 15 levererade maskiner upphör försäljningen i Sverige. Men ett antal fyrhjulsdrivna 700 går ännu i Sverige och Nederländerna. Däremot ökar trycket ännu mer på Volvo BM att ta fram en riktig mekanisk framhjulsdrift på 650 och 700. Jakten på hästkrafter gör att storgodset Frisenborg i Danmark låter bygga en tandem på 2700. Detta blir kungen bland tandemtraktorerna och den står klar 1982, med andra ord en modern tandem. Totala motoreffekten är 180 hästar och dragkraften är riktigt grym. Traktorn drar en 15 meter bred harv och en 8-skärig växelplog. Idag finns tandemjätten hos en stor dansk traktorsamlare.